Så där, jag ska beräkna det här och då använder jag potenslagen som ser ut så här. A genom B i kvadrat. Och det här är detsamma som A i kvadrat genom B i kvadrat. Så, där. så det här då det blir 4 i kvadrat, nej förlåt, 2, i kvadrat, 2 i kvadrat som är 4. Och sen 5 i kvadrat. Minus 1 upphöjt till 3 som är 1. Delat med 2 upphöjt till 3. Sådär. Och vad har vi här då? 2 upphöjt till 2, det är 4. 5 upphöjt till 2, det är 25. Och här så har vi 1. Och där har vi 2 upphöjt till. Oj, det ska inte vara något. Det ska vara ett minustecken där. 1 delat med 2 upphöjt till 3 som är 8. Sådär. Så. Och sen är ju frågan hur kommer vi oss närmare då? då? Ja, Här måste vi göra liknämligt. Och för att göra liknämnligt så måste vi göra om det här till 200 delar. Vi måste alltså förlänga det här med 8. Jag kan ta och multiplicera med 8 där och multiplicera med 8 för att visa att jag förlänger. Och här så förlänger jag med 25 för att få 200. Sådär. 4 gånger 8, det är 32 stycken. 25 gånger 8, det var 200. Minus 1 gånger 25, det är 25. Och 8 gånger 25, det är 200. Så där. Så här har jag alltså 32 minus 25. 32 minus 25, stycken 200 delar. Och 32 minus 25, det är 7. Och 7 delat med 200. Så där har jag resultatet. 7 stycken 200 delar.